Det handlar om syn och blickens vandring över en tv-ruta. Hur skaffar sig döva information där uppmärksamheten ska delas mellan bild, text och kanske teckenspråk? Alldeles ny forskning om det här ska vi vara med om i dagens populärvetenskap. Det är en forskning som, trots att den är så viktig, karakteriseras av att ett fåtal entusiaster lyckats skrapa ihop nödvändiga anslag från skilda håll. Och miljön här, för att vara forskningslaboratorium, är också lite ovanlig. Här på en gammal polisstation, nedlagd på Östermalm, så spelar en ögonrörelsekamera nyckelrollen i den vetenskapen. Den andra delen av den här upplagan av populärvetenskap handlar om något helt annat, nämligen kärnvärme. Vi ska närmare berätta om en svensk uppfinning som är tänkt att kunna bli alternativ till olja och kol när det gäller uppvärmning av större tätorter. Vad är det för skillnad mellan kärnkraft och kärnvärme? Hur säkert är det? Secure. Och hur ser kärnkraftsmotståndarna på idén med kärnvärme? Men nu ska det närmast handla om ögonrörelse. Hur vi med ögonen läser av en tv-bild eller en annan bild. I botten här på bilden så finns det två textrader nu. Ja, det är just för att döva och hörselskadade bättre ska kunna följa det här programmet. För det handlar lite om hur döva läser av bilder. Det är en grupp från psykologiska institutionen på Stockholms universitet som har beretts tillfälle att här i Dövas hus i Stockholm göra vidare forskning på det här området. Hur blicken vandrar över en bild för att söka information har sedan länge kunnat registreras med en ögonrörelsekamera. Vi ska strax titta närmare på den. Idén är att blickriktningen motsvaras av den här ljuspunkten som just nu vilar på rökmolnet under den startande raketen. Den vandrar vidare till raketen. Och så går den tillbaka ner till människorna i förgrunden. Texten som dyker upp i högra hörnet lockar genast till sig blicken, konkurrerar för några ögonblick ut annan information. Det här har bland annat annonsbranschen undersökt, men då har det handlat om hörande. Hur döva delar uppmärksamheten mellan bild och till exempel textrader är okänt. I min okunnighet så tyckte jag att det där var väl inte särskilt märkvärdigt. Vi läser ju dagligen textrader i tv. Det må gälla lödder eller nyhetsprogrammens utländska inslag. Men döva läser inte texten lika självklart som vi hörande gör, berättar professor Göte Hansson som leder forskningen här. Och hur kommer det sig förresten, Göte Hansson, att eftersom ögonrörelsekamerorna ändå inte är nya, att den här forskningen börjar först nu? Därför att vi vill nu ha reda på hur döva använder vad de har, sin syn, sina ögon. Och vi har utrustning för att ta reda på det idag. Kan du med några punkter nämna era första mål? Vi har fyra målsättningar i första steget. Att ta reda på hur döva avläser teckenspråk när de talar med varandra. Att ta reda på hur döva hinner att avläsa teckenspråk och samtidig bild i tv. Att för det tredje ta reda på hur döva hinner avläsa tvåradig text och samtidig bild i tv. Och för det fjärde att ta reda på hur döva klarar av att läsa text i text-tv. Ja, det här är uppställningen. Lite grann ovanligt i en gammal privatvåning i den gamla polisstationen här på Östermalm. Centralt en tv-kamera som tittar på en tv-apparat. Och här är uppställningen i stort. Janne Lundberg, forskningsassistent på projektet, startar just nu den dator som intar en central plats. Två bandspelare ska också. Den ena ger oss bilder av försöksprogram som de döva försökspersonerna ska observera. Och den andra ska registrera hur deras öga rör sig över bilden, hur lång tid och var de dröjer någonstans på sin observation. Och här är en gammal tandläkarstol från försvarets överskottslager.
Den köpte man för 75 kronor, sparade en massa pengar. Och här sätter jag mig nu. Och nu kommer följande att hända. Varsågod, titta på rutan där så ska jag ställa in ditt öga. Ska se om jag kan hitta det. Där. Framför mig står ögonrörelsekameran. Därifrån utgår också en svag röd ljusstråle som riktas in mot mitt öga. Nu känner jag lite rött här. När ljusstrålen träffar ögat reflekteras den in i den kamera som står nedanför tv-rutan. Janne Lundberg tar in min ögonreflex i datorns bildruta. Ner till vänster. Den här ljusfläcken är mitt öga. Och nu ska ljusfläcken, synpunkten, kopplas till bestämda lägen på bildrutan. Så. Ska vi ta och kalibrera in dina punkter. Så om du tittar på den där punkten, den kallar vi för ettan, tvåan, trean, fyran, femman, sexan, sjuan, åttan och nian. Okej? Okay. Ja. Vill du titta på ettan? Tvåan. Trean. Fyran. Femman. Sexan. Sjuan. Åttan. Nian. Så, bra. Du tittar på ettan igen. Tvåan. Trean. Fyran. Femman. Sexan. Sjuan. Åttan. Nian. Perfekt. En döv försöksperson instrueras. Du ska få se fyra program. Det första med text. Det andra med en döv som tecknar. Det tredje med teater. Och det fjärde med en tolk. De här försöken är alldeles nyligen påbörjade. Kan man redan nu säga något om preliminära resultat? De tendenser som är väldigt tydliga och klara nu, det är när det till exempel gäller för döva att avläsa teckenspråk, så visar sig det att döva till mångas förvåning tittar på munnen samtidigt som de avläser händerna. Och en majoritet av försökspersonerna kan vi visa här. De har blicken fästad på munnen. De går upp och söker på ögonen då och då. Sen tillbaka till munnen. Och samtidigt så avläser de perifert det språk som tecknas med händerna. I en annan film här så ser vi att när döva avläser andra döva som tecknar till varandra. När man för en dialog. Så ser vi här på filmen hur blicken söker ansiktet och munnen på den som just tecknar. Hur blicken går över och söker ansiktet och munnen hos den som svarar på teckenspråket. Och samma som vi då har i tidigare exempel så återkommer här. När det gäller en annan viktig fråga för döva. Hur man ska klara av att kunna avläsa tvåradig programtext. Samtidigt som det finns en bild inne som illustrerar vad som framkommer i texten. Så tycker många att det är ingen sak. Vi hörande som har svenska språket som första språk. Vi läser två rader på 1 till 3 sekunder. Och sen har vi 4 sekunder på oss att titta efter att det stämmer med bilden som stod i texten. Men när man som döva har svenska
som andra språk. De har ju teckenspråket som första språk. Då är det inte så lätt som vi tror många gånger. Utan en stor del av våra döva, de hinner precis nätt och jämnt läsa de här två raderna som vi ser här i exemplet på de 4 till 6 sekunder som raderna ligger kvar. Och sen kanske man får en sekund eller bråkdelar av sekunder att försöka hinna uppfatta bilden. Och det betyder att man måste försöka textsätta kanske på ett annat sätt eller komponera bilder och text på ett annat sätt, så vitt vi kan se idag. Vi har ett tredje exempel som är väldigt intressant. Det har vi här där vi kan se hur en teckenspråkstolk som är placerad i ena hörnet utav tv-bilden, det så kallade ägget. Hur teckenspråkstolken på dövas teckenspråk berättar vad som händer på bilden. Men nu ser ni vad som händer här på tv-skärmen. För att uppfatta vad teckenspråkstolken säger så måste man hela tiden titta på vad hon tecknar. Och ni ser hur man tittar precis i ansiktet på teckenspråkstolken. När hon slutar teckna, i bästa fall är bilden kvar ett litet tag som man hinner se på bilden. Många gånger så försvinner bilden när teckenspråkstolken slutar teckna. Och döva får inte den information som man kanske skulle få med en annan utformning av språkinformationen och bildinformationen. Och det här är saker som våra tv-producenter är oerhört intresserade att få veta mer om. Och vi hjälps åt så vi kan ge varandra idéer och impulser till fortsatt praktiskt forskningsarbete. En femte fråga som vi inte har hunnit börja med ännu men som vi har diskuterat tillsammans med text-tv-producenter och andra ansvariga för detta, det är hur text-tv-texten ska vara utformad för att döva människor för det första ska kunna förstå språket i text-tvn och hur texten ska vara utformad för att man också ska med ögat kunna följa texten och till exempel å ena sidan titta efter vad står det om vädret i Stockholmstrakten och å andra sidan kunna gå över med ögat och konstatera att det som stod skrivet om vädret det stämmer med andra signaler från text-tv-skärmen. Det är sådana här praktiska problem som vi nu arbetar med att få bättre och bättre dokumenterade. Göte, avslutningsvis, det här med att vara så väldigt praktiskt orienterad, att ta tag i de här verkligt jordnära problemen, det är inte självklart att det är att skära pipor i vassen inom psykologin. Hur är det med teoribildningen, professor Hansson? Det är ju många som säger att en bra teori är bästa basen för praktiskt arbete och jag kan hålla med om detta på områden där man har bra teorier. Men på pionjärområden får man många gånger starta med vad vi kallar det sunda förnuftet och praktiska observationer. Och i vårt fall framförallt gäller det framförallt att lyssna på vad döva berättar om hur de med ögonen uppfattar all den information som finns att uppfatta med ögonen. Utifrån detta så tittar vi efter vilka teorier kan förklara detta så vi arbetar med teorianknytning. Men vi är starkt orienterade här och nu. Försökssändningar med text-tv började 1978. Idag finns det mer än 100 000 text-tv-apparater i Sverige. 80% av innehavarna är hörande. Hörselhandikappade har stora förväntningar på text-tv som redan betyder mycket för dem. För barndomsdöva och vuxendöva har text-tv öppnat en ny värld. Vid Sveriges Radios avdelning för publik- och programforskning har det visserligen gjorts några undersökningar om hur olika tittargrupper tillgodogör sig texten, men massor av oklarheter kvarstår. I samråd med bland annat forskargruppen med ögonrörelsekameran vill man till exempel ta reda på lämplig spaltbredd på informationssidorna. Hur svåra är avstavningar? Hur avläses långa ord? Nästa årsskifte finns det 250 000 text-tv-apparater i Sverige. Och om ytterligare 2 år är man Sveriges största tidning. Det är verkligen hög tid att skynda på den målinriktade forskningen kring det nya redskapet. Vi frågade Lolo Danielsson vad det här med ögonrörelsekameran betyder för henne som döv och som blivande forskare.
tror att det kommer att betyda mycket för mig och även för andra döva. Eftersom det finns, eller att man alltid tidigare utgått från vilka problem döva har och vad döva inte har som hörande har. Man har alltid forskat och tittat efter olika praktiska problem, som till exempel som vi har sett här idag på de här fyra olika punkterna. Det var texten och bild och med tolken, infält och bild och den här dialogen mellan personerna i rutan. Och det gör det svårt för oss döva att se och hänga med och försöka förstå såna här saker. Och oftast är det hörande som jobbar och försöker lösa de här problemen till det bästa för döva. Men vi döva, vi säger att eftersom inte vi har någon hörsel, då använder vi mer av synen och vi lär oss att uppfatta vår omgivning med hjälp av synen på ett annat sätt än vad hörande gör. Och jag tänker på att det finns många tv-program och filmer som inte är rent visuella. Det är liksom en kombination mellan bild och ljud. Och man säger att ljud och tal, det ger en ledning till hur man tolkar det man ser. Så att säga att ljud får effekter till, eller om vi säger bakgrundsljud eller en dialog, ger en underlättning för folk att uppfatta hela filmen och programmet. Så i framtiden så hoppas man på den här forskningen och hoppas att den kan finna vägar eller en väg där man kanske använder mera ett berättarspråk och en teknik som ställer upp på dövas villkor. Exempelvis att man har bilder som kommer växelvis fram eller så att man får en röd tråd, en handling utan ljud. Kanske kan till exempel jag i samarbete med Göte och andra finna vägar och med samarbete med Sveriges Radio, UR eller andra. Ja, det är vad jag hoppas på den närmaste tiden. Och då är det viktigt att döva får vara med. Och det är viktigt att se till att också döva arbetar inom detta område. Så här såg den ut, marschen mot kärnkraften. En av många möten. Vad det gällde var de stora kärnkraftsaggregaten och de nya alternativen. Ett alternativ som aldrig hann diskuteras är kärnvärmereaktorn Secure. Vad är kärnvärme och hur fungerar det? Secures uppfinnare. Ja, idén att använda kärnvärme för att värma upp städer är ju inte ny, utan det var faktiskt någonting vi började med redan i mitten på 50-talet. Vi skulle bygga en sån reaktor i Västerås här, som kallas Adam. Den för länge sedan bortglömd. Sen bildades det ett gemensamt projekt i Ågesta där vi deltog då. Senare kom ju på 60-talet de väldigt låga oljepriserna och hela den här idén följer då, så att säga, på ekonomin. Men efter oljekrisen 73-74 kom vi ju ett helt nytt läge. Och i och med det så var ju de ekonomiska förutsättningarna här igen att börja med kärnvärme. Mm. Men Ågesta, det är ju inte den här principen. Nej, det är ju egentligen en sorts träningsjobb för kärnkraftverk som vi gjorde. Medan det här, om jag talar om nu, är ju en ren värmereaktor som inte ska göra någon kraft. Men vi börjar alltså egentligen med en sån ren värmereaktor som sedan övergick till Ågesta projekt. I Ågesta, som ligger utanför Farsta i Stockholms län, byggdes 1960 föregångaren till Secure. Även om allt var beräknat och kalkylerat
så blev det en tid full av experiment och olika försök. Ågesta-reaktorn är en liten tungvattenreaktor som endast är avsedd för uppvärmning av vatten. Det varma vattnet forslades till Farsta i ett fjärrvärmenät. Det här systemet fungerade i drygt 10 års tid innan den då så billiga oljan gjorde driften olönsam och reaktorn stängdes av. Det fanns ju en hel massa idéer vi jobbade med parallellt och vi slängde den ena efter den andra tills vi kom fram till någonting som vi tyckte var bra. Och det finns ingen anledning att jag går in på alla dessa deadends så att säga. Utan vad jag kan göra nu är att visa ungefär hur det här fungerar. Det är ett enda villkor vi har i kärnkraft, det är att kyla bränslet så att det håller sig intakt och att det inte smälter ner och förstörs. Då är kärnkraften säker. Normalt kärnkraftverk alltså, så går det till så att om man tappar vattnet i reaktorn genom att det blir någon läcka så försöker man pumpa på och spraya med mer vatten, nytt vatten. Alltså för det måste man då ha en pump, måste öppna en ventil, man måste driva pumpen i en elektrisk motor. Om elkraften är borta från nät så måste man ha en dieselgenerator som körs av en dieselmotor. För att då göra kärnkraftverk säkert så har man många sådana här kretsar. Men det blir väldigt dyrt. Så här kan vi inte göra. Det här blir inte acceptabelt, varken ekonomiskt eller acceptabelt ur säkerhetssynpunkt. Så egentligen måste krav vara att vattnet, kylvattnet finns på plats redan. För annars så kommer vi i de här komponenterna som kan felfungera. Och sen måste vattnet innehålla borrsyra. Därför att om det inte innehåller borrsyra då kan man kanske inte stänga av reaktorn. Då kokar det här vattnet bort väldigt fort. Så vi måste stänga av reaktorn först. Ja, nu kan man fråga sig, vad är det för mening med bränsle som sitter i en stor bassäng med borrsyra? Det är ju ingenting. Ja, vi stänger av det här borrsyrevattnet och som i sin tur stänger av reaktorn med ett par ventiler och sen tar vi ut värme med en krets så här. Ja, men då kan vi fortfarande någon invända att de här ventilerna kan ju då felfungera. Då står man där i alla fall med en här som inte blir kyld. Det här vattnet försvinner snart och sen har vi ingen nytta av den. Det kan vi inte heller göra. Hur sjutton gör vi då för att klara det? Ja. Det var med hjälp av de här gamla konstruktionsskisserna som man löste gåtan. Så här blev det. En tank med borerat vatten, det är grönt på skissen. Och i det vattnet en annan slinga med vatten som passerar härden, blått på skissen. Man valde att med vattentrycket balansera de här två vattensystemen mot varandra. Då slapp man någon ventil i botten. Och man kunde genom ett gaslås i toppen separera de två vätskorna från varandra. Sen införde man en strypning i slingan från härden. Det innebär att det börjar det blå vattnet som passerar igenom härden att koka så hinner det inte undan utan måste ta en annan väg, det vill säga ut genom gaslåset. När det sker så rubbas balansen mellan vätskorna och det borerade vattnet tränger in i botten. Det här var grundidén. Vad sa man nu då när du kom och presenterade de här idéerna då? Ja, då vill jag säga att när de här idéerna kom som jag nu har talat om så var vi redan igång med ett internordiskt projekt som jag nämnde och den här gruppen som jag då ledde den föreslog den här lösningen till vidare bearbetning och det godtogs ju då av ledningen på Asiatom och de samarbetande organisationerna Studsvik och så vidare. Var det svårt att övertyga dem om det? Nej, jag fann det, trots att det här är ytterligt okonventionellt så var det inga svårigheter med det utan man såg ju genast det finessen i den här principen så att säga. Jag tyckte att det var bra så jag hade aldrig några svårigheter så att säga att sälja idéer. Så att... Det var inga andra svårigheter i den själva idéstadiet? Ja, vi måste naturligtvis testa vissa saker. Det här med att själva principen med den här gasblåsen, den gjorde vi en demonstration av på ett väldigt tidigt stadium. Den är ju ganska enkel självklart. Det mera indikata är hur den här strypningen fungerar. Det gjorde vi ganska omfattande försök i vårt värmelaboratorium här i Västerås. På det alltså. Så det kan vi verifiera på det sättet. Det blev så här i laboratoriet som den stora experiment- och detaljforskningen startade. I maskiner av den här typen testades rör och olika typer av förträngningar. Det var ju en av de bärande idéerna för att få reaktorn självavstängande. I den här laboratoriemodellen kan man se och studera hur snabbt det yttre borerade vattnet, här ofärgat, sköljer igenom härden och tränger undan det röda reaktorvattnet och reaktorn stoppas. Vad som händer i härden och bränslestavarna när bor kommer in kan beskrivas så här.
Härden är varm av kärnreaktionen. Neutronerna befinner sig i banor överallt och krockar med nya kärnor som i sin tur frigör nya neutroner. Man kan förstå att neutronerna är förutsättningen för kärnreaktionen. Så väljer vi ett utsnitt mellan två stavar och tittar på vad som händer när borerat vatten tränger in i reaktorn. Enligt naturlagarna så äter, absorberar, bor neutroner. Så i samma takt som vattnet stiger försvinner neutronerna och kärnreaktionen upphör. Sedan kyls härden av vattnet och när härden är helt täckt med borerat vatten är reaktorn stoppad. Laboratorietesterna fortsatte med gaslåset. Det var en kinkig detalj som måste utlösa helt och hållet av sig självt. Och det måste fungera båda vägarna. Dels genom att gasen trycks bort och det röda reaktorvattnet kommer ut. Dels ska gaslåset tillåta att det borerade vattnet som finns runt om tränger in i reaktorn den här vägen vid olika typer av eventuella haverier. Den första konstruktion som vi tog fram och som var klar 1978, den var, ansåg vi, bra vad det gäller reaktorns prestanda, reaktorns säkerhet och så vidare. Men den hade ett fel och det var att den var för dyr. Securereaktorn i det utförandet var helt enkelt inte ekonomiskt konkurrenskraftig. Och det berodde inte så mycket på reaktorns kostnad i sig. Tittar man på anläggningskostnaden för en Secure-anläggning eller vilken kraftstation som helst egentligen, så utgör själva kärnan, reaktorn eller pannan eller vad det nu är, bara en mindre del. Det är de konventionella bitarna. Till exempel bygge, elutrustning och så vidare som står för de stora delarna. Och våra ansträngningar fick då riktas in på att göra en billigare anläggning. Så, det vill säga inte göra reaktorn som sådan billigare, därför att den är i sig utgör endast en liten del av den totala anläggningskostnaden. Utan istället försöka minska på de konventionella bitarnas kostnader, till exempel på kostnaden för bygge och för elutrustning, om vi nu tar det som exempel. Samtidigt som man testade och forskade vidare på själva Secure-reaktorn börjar man att tala om så kallad gropförläggning. Det innebär att placera reaktorhuset i en nedsprängd grop. Konstruktörerna ritade olika typer av hus för Secure med olika biutrymmen och tillfartsramper. Det visade sig att man kunde använda kortare bränslestavar till Secure och det föranledde nykonstruktion och tester av de mekaniska bitarna i bränslestavarna. Så här ser en bränslestav ut med många och långa rör innehållande uran. Forskningen med att ta fram nya element har också resulterat i att man numera tillverkar bränsleelement på ett annat sätt. Man utelämnar helt enkelt mittspalten av uranstavar och resultatet blir det mindre uran som går åt plus en större verkningsgrad. Det här är en bränslebit. Det behövs cirka 100 stycken för att bilda en stav. De här små bränslebitarna innehåller urandioxid från uran-238. Det är ett svart pulver som pressas ihop till de här små bitarna. En enda liten bit innehåller energi för en 100-wattslampa att brinna i 7 år. Och det är här som allt kärnbränsle tillverkas till våra reaktorer. Bränsletillverkning är ett precisionsarbete. Varje bit mäts och vägs. Längden får inte överstiga 1,3 cm och den får inte väga mer än 10,4 gram.
1979 började Secure att ta en slutgiltig form. En del hade ändrats, men märkligt nog inte så mycket. Man simulerade mycket i datorn och testade den tänkta driften. Hur ser då Secure ut? Ja, bygger vi upp den steg för steg så börjar det med den yttre tanken. Den är nästan helt fylld med högborerat vatten, blått här på bilden. I det borerade vattnet placerar man reaktortanken med den inre slingan med vatten här rött. Den här tanken är blockerad uppåt av gaslåset här vitt och helt öppen nedåt. Så kommer härden med uranbränsle samt den strypning vi sett tidigare. Aktiverar vi bränslet börjar vattnet att cirkulera utan kranar eller ventiler. Det här är Secure som den ser ut i drift. Trycket är som i våra vattenledningar och temperaturen är cirka 100 grader. Secure ska kunna placeras så här, menar man, nära industrier och bostadshus, kopplat till fjärrvärmenätet genom en värmeväxlare. Skulle härden bli överhettad och inga åtgärder vidtas, börjar vattnet i reaktorn att koka. Det sker i strypningen. Kokande vatten expanderar och den enda väg som finns öppen är uppåt. Vattnet tränger undan gaslåset och balansen rubbas. Borerat vatten tränger in underifrån, boret möter neutronerna, kedjereaktionen avbryts och reaktorn stannar och härden kyls. Allt det här går helt automatiskt enligt de fysikaliska lagarna. Den här principen med den självavstängande reaktorn är en svensk uppfinning som har mött stort internationellt intresse. Den stora skillnaden är att ett kärnkraftverk är byggt för att producera elektricitet, medan ett kärnvärmeverk är byggt för att producera varmt vatten. Och det innebär att medan ett stort kärnkraftverk arbetar vid högt tryck och höga temperaturer, temperaturen i ett stort kärnkraftverk rör sig om 300 grader och trycket rör sig om 70 bar till exempel, så arbetar ett litet kärnvärmeverk med låga tryck och låga temperaturer. Eftersom hela tekniken går ut på att värma vatten till 100 grader och värma en stad. Så temperaturen i ett kärnvärmeverk är låg, det rör sig om ungefär 100 grader och trycket är också lågt. 7 bar jämfört med säg 70 bar då i en stor kraftreaktor. 7 bar det är ungefär det tryck man har hemma i en vattenledningskran, varmvattenkranen om man skulle ta ett exempel. Ett rörbrott skulle kunna se ut så här. Den inre slingan kollapsar, trycket försvinner och borvattnet kan tränga in i reaktorn från två håll. Med samma resultat som tidigare, kärnreaktionen avstannar och härden kyls. Vad skulle då Secure passa in? Ja, det skulle vara på platser med mer än 70 000 invånare. Vad säger kommunerna om Secure? Vi får mycket frågor när det gäller kärnvärme och vi upplever nog själva att det går att förklara den. Det är en enkel teknik. Vad säger de då när ni presenterar allt det här för dem? Det känner väl alla till hur läget är idag. Det finns ett intresse för att lyssna på oss men samtidigt så är man ju tvingad att studera andra alternativ. Mm. Vad är det kommunerna frågar er när ni presenterar det här för dem? Första hand är man intresserad av ekonomi. Och i andra hand? Försörjningstrygghet, miljö kommer högt upp. Vad säger ni på miljösidan då? För det är väldigt omdebatterat. Det första vi säger där är ju att när det gäller avfall så producerar en kärnvärmeanläggning avfall på samma sätt som ett kärnkraftverk.
fast i betydligt mindre mängd. Uranavfallet i inkapslat skick från en Securitas-anläggning rör sig om cirka en fjärdedels kubikmeter per år. Som jämförelse, kol som ger cirka 10 000 kubikmeter avfall per år. En kärnvärmeanläggning fordrar en uranbrytning någonstans för bränsletillverkning. Och avfallet är lika farligt som från de stora kärnkraftsaggregaten. Låt vara att det är mindre mängder som ska förvaras i urberget. Det är så här man tänker sig Secure i en nersprängd gropförläggning. Nära bebyggelse och nära till fjärrvärmenätet. Så här ser det också ut i ett 80-tal kommuner, fast man använder olja eller kol istället för sin uppvärmning. Vad skulle en satsning på kärnvärme betyda för oss konsumenter? När man försöker tänka sig en någorlunda normal trerumslägenhet så bör man kunna sänka värmekostnaden väsentligt. Om det är väsentligt i det här fallet så kan det röra sig om från 3000 kronor till en 1500 kronor per år. Mm. Bostad och industriuppvärmning skulle tydligen bli billigare. Men det finns andra röster om Secure. Så här säger linje 3s general. Jag kan på en gång också säga att som de nu är konstruerade så är kärnvärmereaktorerna säkrare än vad kärnkraftreaktorerna är med hänsyn till olycksrisker och sådana här saker. Men samtidigt så tycker jag man kan säga att det finns ju en stor likhet. Det är samma begrepp med här när vi talar om de här sakerna. Det är ett utnyttjande av kärnenergin med alla de nackdelar det har som jag ser det. Mm. På vilket sätt skulle du vilja säga att principen vid kärnvärme då är säkrare? Det finns i sin konstruktion när man alltså sänker ner reaktorn på det här sättet i vatten, innesluten i betong och har det här systemet med att kunna förgifta reaktorn snabbt då med det bromerade vattnet så att säga. Det är en konstruktion som skiljer den väsentligt ifrån kärnkraftreaktorerna där ett förlopp kan bli av en helt annan karaktär och en helt annan storleksordning. Alltså. Mm. Vad skulle du vilja säga är det farligaste med Secure? Dels att man använder en kärnteknologi. Man behöver för Secure uranbrytning någonstans. Man behöver hantera ett använt bränsle och man skapar på olika sätt, även under driften då, radioaktivitet. Så att de här olika, för mig, negativa delarna av kärnbränslecykeln, de finns med. Och sen finns det med naturligtvis en olycksrisk som jag återigen tror är väsentligt mindre än i kärnkraftverk. Men det är klart att det finns osäkra moment även under driften. Sen finns det, om jag får koppla det till den kärnkraftdebatt vi har haft, så finns det andra moment som mer är av, ska säga, politisk karaktär. Jag tror att om Asea-Atom får möjlighet att arbeta med Securereaktorn i kommersiell drift så är det nästintill det säkraste sättet att sätta parentesen kring kärnkraften i fråga. För har vi en livaktig reaktorindustri om 20-25 år i det här landet som håller på att spotta fram kärnvärmereaktorer, då är det ett hot i själva verket mot resultatet av folkomröstningen. Jag tycker bara att tanken på Secure inte stämmer med resultatet av folkomröstningen. Kärnkraftsomröstningen gällde de stora aggregaten, sa man. Näringsutskottet rekommenderade i efterhand att riksdagen skulle inkludera kärnvärme och export av kärnteknologi i folkomröstningsresultatet. Omröstningen slog hårt i Västerås. Många års forskning och utveckling till ingen nytta. Men det som fanns kvar var ett unikt kunnande. Hur känns det nu då, Lars? Du har suttit här i många år och jobbat med Secure och fått fram en fungerande historia som ingen använder. Så vad tänker du när du ser detta för? Ja, det var en bra fråga. Jag vet inte hur jag ska börja. Ja, börja som det känns. Ja. Jag börjar så här. Behovet utav att finna nya energikällor till fjärrvärmesystem är inte unikt för Sverige. Det finns alltså i många andra länder.
Och ska man ersätta oljan så måste man antingen använda sig av kol i stora mängder eller uran. Och för att ta den svenska situationen just nu så är försöker man introducera kol och vi får se hur det går. Men även kolet kommer att möta och har mött visst motstånd. Och hur den slutliga lösningen så småningom ser ut, det vet vi inte. Vi vet att andra länder redan har tagit steget över till kärnvärme. Exempelvis i Ryssland så bygger man idag 4 kärnvärmeverk. 2 i Gorki och 2 i Voronezh. Och i Frankrike har man också en egen kärnvärmekonstruktion och man ligger i startgroparna för att få igång ett bygge i Saclay utanför Paris. Går den här säkrare principen att tillämpa på kärnkraftverk i en framtid? Ja, det går att tillämpa den här principen på, även på reaktorer som gör kraft, alltså vid högre tryck och temperaturer. Då får man naturligtvis göra den här betongtanken kraftigare. Men man kan ha samma kalla vatten i den. Man gör lite andra utformningar av det. Det är inte exakt så här, men det går lika bra i princip. Principen är alltså användbar även för kraftreaktorer. Man kan alltså i princip göra dem lika säkra som den här Securen. Ja, här är den här upplagan av Populärvetenskap slut. Nästa gång så kommer ni att få träffa unga forskare i samband med den årliga mönstring av forskningsprojekt som sker i Stockholm. Dessutom så presenterar vi en teknisk vetenskaplig nyhet som vid lite närmare genomlysning inte visar sig vara så förfärligt ny. Gasbilen.